Lyftning, järnböjning, bildragning, örlastning, mjölkslalom och drottning. Såna här tävlingar är mycket populära i både Holland och Belgien och nu är det svensk premiär i TV. Jeff Capes, 33-årig titelförsvarare, spelar hink, olympisk kulstötare 76-80. Hamish Davidson från Skottland, yngst med 27 år, minkfarmare. Och en svensk, Roger Ekström. Vem är Roger Ekström? Ja, jag är 35 år gammal och bor i Fagersta. Jag jobbar vid järnverket i stan. Jag har väl hållit på med styrkelyft i 8 år. Ja. Har du tävlat i någonting sånt här förut? Nej, inte precis det här. Då har vi Franz Bierbaum, 36-årig posttjänsteman från Österrike, intresserad av backhoppning, hobby, trädgårdsskötsel. Så en dansk, Sven-Ole Thorsen, vad är det för typ? Jag är ganska snäll kille, tror jag själv. Jag är 37 år och har sysslat med stakmansgrejer i de sista 15-20 år. Och det här är något nytt för mig på sätt och vis. Jeg har været dansk mester i karate, dansk mester i styrkeløft og sådan. Så har jeg også sysslet lidt med bodybuilding. Jeg har bøjet op bodybuilding i Danmark. Gino Bolting, 32-årig metallarbetare från Belgien. Den tyngste i sällskapet. Gerard Dupri från Holland. Välmeriterad och populär. Den äldste med sina 45 år. Och Simon Wolfsen, 30 år, också han från Holland, den lättaste, driver ett sportinstitut. Tävlingen kan börja. Och första grenen, det är stocklyftning. En vanlig stock, försedd med några handtag för att det ska gå lättare att lyfta, ska hållas på raka armar ovanför huvudet. Vi börjar lite löst och lätt med en stock på 100 kilo. Hamish Davidson, England. Godkänt. Franz Bierbaum från Österrike. Och så mästaren som har varit med om sånt här flera gånger förut, Jeff Capes från England. Han är mästare såväl i England flera gånger om som i Europa. Svårigheten här är att stocken är mycket, mycket tjockare än en vanlig stång. Och därför får man hålla på ett lite annat sätt. Men här är det inga problem. Så publikfavoriten Gera. Holländsk mästare många gånger om och enormt populär. Gino Bolting, Belgien. Och så är Sveriges försök. Järnarbetaren som ska ta itu med trä. Simon Wolfsen från Holland. Och Sven Thorsen från Danmark. Mjuk och väldigt försiktig. Så byter vi en stock. Två man bär in en ny och den väger 110 kilo. Thank you.
jag fick upp stången, eller den stocken till bröstet. Så att det var som en sorts gardin nästan. Och sen ju mer jag pressade och desto mer yr i huvudet blev, så att det var nästan som, var som en gardin. Och då var man lite rädd att man skulle få skotten i knoppen. Nej, klart godkänt i alla fall på 110 kilo, Roger Ekström, Sverige. Frans Birbaums tur. Och för att det ska vara godkänt ska det vara på raka armar. Där är båda raka och det är också godkänt. Med sina hoa-hoa som publiken tycker om. Då hoppar vi vidare och går in på 120 kilo. Sen att lyfta ett sånt jävla åbäke, det är ju lite skillnad mot att lyfta en stång i alla fall. Dansk försök på 120 kilo. En egen stil, men det ska vara raka armar. Det är inte heller godkänt. Vi hoppar fram lite grann i tävlingen och kliver in på 140 kilo. Tre stycken har klarat 135. Hamish, Jeff och Göran. Hamish försöker på 140 kilo. Många olika stilar. Men det gillar inte publiken och vill att de ska göra ett ordentligt försök i alla fall. Jeff kommer och muntrar upp sin landsman, vill att min farman ska visa sig och skriva linan ännu mera. Publiken är nöjd där. Och här med 23. What made you decide to do it again? Jeff got me psyched up. Told me not to give in so easily. That's what you did, yeah. Couldn't do it a bit faster, more determined. Då är det Jeff själv som ska försöka på 140 kilo stock. Det räcker inte. Den väger lite, lite ojämnt stocken, men det gör det extra svårt. Jeff är upp. Där är han. 140 kilo. Får han upp det här så vinner han grenen. Nej, inte riktigt.
och frugan hans suckar. Men grenen är ut. Hamish, Jeff och Gerard, 135 kilo. Simon, 130. Frans, 120. Roger och Sven delar på 110. Och Gino sist med 100 kilo. 3 poäng. Då är det dags för nästa grej. Och det är penninglyft. Två plastbehållare som är fyllda med holländska gulden och en stång emellan. Och man ska resa sig upp, stå rakt, då är lyftet godkänt. För att det blir lättare att lyfta får man använda remmar runt händerna. Och det är inga små viktsummor det handlar om. Man börjar med 270 kilo. Sven Thorsen, Danmark, godkänt. Simon Wolfse, Holland. Så lätt, 270 kilo. Sverige, Roger. Godkänd. Gino. Godkänd. Gerard. Och så är det Jeff Cave. Och han ställer upp barfota. Det får man egentligen inte göra. Det står i reglerna att skor ska vara på. Och han har sån här sumo-stil. Väldigt brett mellan fötterna och så reser han sig rakt upp. Men han blir godkänd i alla fall. 270 kilo ökning. Frans Bierbaum. Hur lätt som helst. Och så Hamish. Inga problem. Alla har klarat 270 kilo. Nu öser man in mera pengar och nu börjar folk stå över. Och vad är det för nys? Ja, man är tvungen att stå över lite. Man kan inte lyfta på alla vikter. För att man blir ju inte något starkare av varje lyft man gör. Snarare tvärtom. Man blir svagare ju flera lyft man gör. Så då gäller det att försöka hushålla lite grann. Och lyfta de rätta vikterna. De som man har chans på. Ja, då ska vi se om Jeff Capes har någon chans på 300 kilo. Nu har han lånat ett par tofflor av någon och satt på sig och det gillar publiken. Han ska stå på fötterna. En riktig skillering, Jeff Capes från England. 300 kilo. Oj. 300 kilo, inget problem. Då fyller vi på mera pengar. Nu är det uppe i 320 kilo och det är alltså 40 000 gulden. Motsvarar 100 000 kronor. 40 000 gulden ska lyftas. Gino Bultink från Belgien. Den ena handen framåt och den andra bakåt har han och lindrar fast med rem. 320 kilo. Det är lite avigt det där när man har händerna åt olika håll. Roger pratar via hans kollegor där och skriker att ta händerna åt samma håll. Och Gino tar ett nytt försök. 320 kilo. Där satt det. Gino Bultink Belgien. 330 kilo. Gerard Dupier. Ett försök till.
Hans unga hustru på första bänk uppmanar honom och skriker. En gång till, jag försök. Något under det. Så fyller vi på ännu mer och nu är vi uppe i 370 kilo. Roger ska försöka på 370 kilo. Simon har lyft förut och klarat 370. Nu är det Rogers tur att få försöka. Hamish. En liten man. Behöver inte lyfta så högt, men det är lika tung. 370 kilo, godkänd. Så fyller vi på ännu mer pengar. Nu är vi uppe i 380 kilo. Och Simon står över. Roger försöker. 380 kilo. Första gången och då följer du inte med första gången, så följer du inte med andra eller tredje eller fjärde heller. Kommer det så kommer det första gången. Ja, Hamish får en chans. Sämst trea kan ju Roger bli den här grenen. Hamish har en chans att gå vidare. Simon står där. Trots att Jeff skriker på honom så lyckas inte det, det var inte godkänt. Och då går vi vidare och fyller på till 390 kilo. Och då är det Simon Wolfsen som ska ha en chans att vinna. Då ska han klara av det här lyftet. Klarar han inte det, då blir de tre stycken som hamnar på 370 kilo. Men här är alltså 390 kilo. Men så hjälper sin tur. Många goda råd från publiken. Nej. 390 kilo. 390 kilo. Det är tungt. Resultat då av penlyft. Tre stycken som hade 9 poäng. De lyfte 370 kilo. Simon, Roger och Hamish. Frans 6 poäng, Gerard 5, Jeff 4 och Sven 3. Och efter två grenar så leder alltså Hamish på 18, före Simon 16, Gerard 14 och Roger en halv poäng efter, 13,5. Jeff 13, Frans 12, Gino 10 och Sven är sist med 7,5 poäng. Då är det dags för batterilyft. Ett vanligt batteri. 25 kilo tungt, ska hållas på raka armar, med rak rygg och så lång tid som möjligt. Och första man att försöka, den som ligger sist i tävlingen. Sven Thorsen från Danmark. Den ryggen rakt mot brädan, säger domaren. Och sen upp med händerna och så börjar tidtagningen så fort han håller rakt. Där startar klockan. 25 kilo väger batteriet.
till att vinka någonting om ryggen där. Och där stoppar domaren. Han får inte fortsätta. Han hade tydligen ryggen ifrån brädan där bakom och stannar då på 19 sekunder. Gino Bultings tur. 25 kilo. Man ska se oberörd ut upp till 10 sekunder. Sen brukar näsringarna börja fladdra och sen blir det grimaser i ansiktet. 19 sekunder har han passerat och han leder. Oj! 32 sekunder. Den är väl för egen för Gino Bulting från Belgien. Så är det dags för Frans Bierbaum. Han tar emot. Och så ska han hålla batteriet på 25 kilo. Rakt ut. Där startar klockan. Och han ska sitta in sig på att försöka slå Gino med sina 32 sekunder. Nu börjar näsringarna. Där går han förbi Sven. 32 sekunder har Gino på. 24 orkade Frans. Gino leder fortfarande. Och så är det Jeffs tur. Höjer man så att det ska bli rättvist i förhållande till den längd man har. Det är avstånd som de har tagit in före tävlingen. Jeff Capes. Många tittar i både England och Europas starkaste man. Ska nu försöka slå Gino med sina 32 sekunder. Det är alltså 24 och Gino har 32. 24, 25 sekunder för Jeff, han lägger sig före Frans. Och så är det svenska flaggan som vajar för Roger Ekström som nu ska försöka hålla batteriet. Gärna längre än 32 sekunder, då slår han Gino. Han 24, Jeff 25, Gino 32. Och hittills ser det bra ut. Passerar Frans, där, Jeff, där. Gino har 32. Och... han går förbi honom, 33 sekunder, en sekund där. Roger leder tävlingen så här långt. Och så det är han, publikfavoriten. Armarna är lite krokiga, de ska vara helt raka. Det kanske det tror man säger till honom. Men där har han passerat Roger och han leder. Och han leder överlägset. 42 sekunder. Och där är det fri från Holland. Ser vi låten nu. 42 sekunder. Det var något att bita i för Simon Wolfse från Holland. Det är 4-5 sekunder fram för Jeff.
Strömberg placerat här. 32, 33, Bruno Roger. Om han förbi där också, ska han klara? Nej, det gör han inte. 36 sekunder, han ligger på andra plats så här långt. Och så är det Hamish Davidsons tur. Lyfta detta bilbatteri, ha 25 kilo och raka armar så länge det går. Minst 42 sekunder. Där startar han. Jeff uppmuntrar honom och han bryter redan där, 23 sekunder. Och då blir resultatlistan av batterilut så här. Dubbelt holländskt i täten, Gerard 10, Simon 9. Sverige 3, 8 poäng, Gino 7, Jeff 6, Frans 5, Hamish 4 och Sven 3. Sammanlagt efter tre grenar. Simon 25, Gerard 24, Hamish 22 och Roger en halv poäng efter. 19 för Jeff, 17 för Frans och Dino var lika och 10,5 poäng för Sven. Och så är det dags för den tredje grenen, järnböjning. Här har man ett järn som är 14 mm tjockt, 1,20 långt. Och det gäller att böja det så att ändarna kommer minst 20 cm ifrån varandra, eller högst 20 cm ifrån varandra. Det är det där märket som står på bordet framför dem. Runt huvudet och runt halsen, man får använda en handduk. Och det var inget problem. Alla fyra klarade järnböjning 14 mm. Då kör vi nästa hit. Simon, Roger, Hamish och Järn. 14 meter, 1,20 lång. Största problemet är nästan att få loss huvudet när man har lyckats få ihop den. Alla fyra här går också vidare. Och då blir nästa järnstång 16 mm i diameter. Frans Dierbaum, Jeff Cakes, Gina Burting, Sven Thorsen. Det är 2 mm som skiljer, men det är tydligen mycket, mycket tyngre. Ingen av de fyra har lyckats få ihop ändarna här. Och här avgör man genom att mäta den som har minsta avståndet mellan järnrörets ändar. Den kommer före eller vinner. Men Jeff får grepp så att han verkar gå vidare. Jeff Cakes är godkänd och de andra tre får vi med. Där då emellan när tiden är ute. Då mäter man. Och Gino är 127,5 cm. Och de andra två 129. Gino ligger alltså först bland de som inte lyckades få ihop järnstången. Så är det andra hitet med 16 mm järnstång. 120 cm lång. Olika stilar.
Simon är närmast. Ja, det var ganska svårt för att jag hade gjort en stor kudde först. Och det var svårt att hålla balansen. Så att det svåraste det var att hålla balansen när man skulle börja här på huvudet. Och det gick så mycket tid då bara för att, ja, att man inte kunde dra riktigt hela tiden. Jaha. En vända från det här hintet gick vidare och det var Simon som klarade. Då ska vi mäta de andra. Roger 121,9 och Gino hade 127,5. Det betyder att Roger ligger före och kommer att bli trea. Och någon av de här två, Simon Wolfset till vänster, Jeff Cates till höger, kommer att vinna. Nu är de uppe i 17 mm järnstopp. 1, 2, start! Där ger Jeff upp för att han måste ställa något sånt. Nu ökar trycket från publiken då, nu har Simon chansen. Och han har också, de är lite slitna nu. Då ska vi mäta här då, får vi se vem som vinner. 114,4 på Jeff och det gör honom första plats. Simon 122,5. Roger kommer trea här alltså, Gino 4, 7 poäng, Hammers 6, Frans och Sven lika 4,5 poäng. Och efter fyra grenar, efter första dagen, Simon i täten 34 och Sven på andra plats. En halv poäng före Jeff och Hammers 28. Sen kommer Gerard 27, det är jämt mellan de där tre, Gino 24. Frans 21,5 och Sven sist med 15 poäng. Så är det den andra dagen och det är en ny lokal, en stor och rymlig lokal. Mycket publik och här ska det ske bildragning första grenen denna dag. Lastbilar 7,5 ton ska dras 30 meter. Och i första hitet Frans Birbaum från Österrike närmast och Sven Thorsen från Danmark där borta. Och båda har fått igång bilarna, 7,5 ton med förare som inte bromsar, är det sagt. Frans leder. ...30 meter ska bilens hästkrafter ersättas av den här människan. Första man där, 49 sekunder och det var Frans som var först där, 49 sekunder. Och det här tar på krafterna, syrgas, det är nog en jobbig grej där. Då ska vi på med selen, det är Gino och hans axlar, han är lite bred. Lite problem att få på selen för nästa hit. Det är Gino Bunting mot Gerard Dupree. Belgien mot Holland. Och den tiden ska försöka slå, det är alltså 49 sekunder. Men han tar väldigt små steg jämfört med Gino. Men jag tror att det är en del i alla fall. Nu har han fått lite jämt i mellan dem. Han har fått ett par som har lämnat här nu.
49 sekunder hade Frans. Och här kommer det 40 sekunder på Gino. Och 41 på Järnhamn. Men de här behövs i fyrbas. Så är det då dags för nästa hit. Sen så ligger 3 av 4 sammanlagt. Det vill säga Jeff mot Hammett. Jeff har gjort såna här tävlingar förut. Och drar igång ganska snabbt. Det går fortare än i förra hitet. Nu går på alla 4 här. Gino hade alltså 40 sekunder. Det här kommer han också fortare. Oj! 34 sekunder. 34 sekunder. Ja, det var bättre än Gino. Gino hade 40 och Jeff hade 34. 34 sekunder. Jeff leder så här långt. Jeff, very fast time there. Pleased with the result? Yeah, up to the present time, yes, but there's still other competitors yet, and I'm always aware of dark horses and unknowns, and the Swedish guy's never pulled a truck before, so that is an unknown quantity and probably a danger because he's a big man. But I showed my hand a little bit and he's seen my style, a style that's done very well, and he could probably copy it, which is a danger to me. Så ska det låta. Lite nervöst då när Roger och Simon ska göra upp i det sista heatet. Ska vi se om Roger har lärt sig hur han ska göra starten för att få en lika snabb och effektiv. Men han är långsammare i starten än vad Jeff var. Men nu har båda kommit igång. Han tar efter stilen lite, han går på alla 4 precis som Jeff 4. Men det här går långsammare än det förra heatet. Jeff hade 34 sekunder. Och det kommer inte de här att hinna fram till. Han har långt kvar, där är det till motgrön. Nu är det 40. Och det är också passerat. Där. 42. Det verkar jobbigt där. Helt totalt slut i benen. De var som spärrballonger. Fötterna? Nej, det är inget speciellt. Det är ungefär som, ja, det tar mest på benen. Det är som att hålla på och göra knäböjning hela tiden. Nu är jag alldeles upppumpad. Och sen hjärta förstås. Ja, Jeff vann alltså 10 poäng. Hamish 9. Gino 8, Gerard 7, Roger 6 och Simon 5, Frans 4 och Sven 3 poäng. Och det gör det väldigt hårt i täten. Där är det delad ledning. 39 för Simon, 39 för Jeff. 37 för Hamish och Roger på fjärde plats är 1,5 poäng efter. Och 1,5 poäng före Gerard. 32 på Gino, 25,5 på Frans och 18 för Sven. Och då är det dags för öltunnor. 10 stycken öltunnor av 70 kilo ska lyftas och lastas upp på ett lastbilsflak som är 1,60 högt. Och det är 3 meter från den närmsta ölfarten fram till lastflaken. Första hitet, Sven Thorsen från Danmark mot Frans Birbaum från Österrike. 10 öltunnor av 70 kilo. Så går det på flakeskala. Dansk ledning från början. Den
danskarna är väl ganska vana vid överhuvudet. Det är lite österrike jag också. Jämt när det är så här. Det slut med språngmarschen emellan, hur går de? Vi tar väldigt hårt på krafterna här. Men det är en klar ledning för Sven Thorsen från Danmark. Tiden är alltså över en minut. En och 13 kan man på till Sven. Så då har Frans fortfarande en Ölkärlighet har. Där. Har du lyckats, Johan? Ja. Okej. Det är en sort of completely, so. It's all new to you. All new. It's funny. Still funny. Det är bra. Han har det glada händer för Sven. Så är det Hamish mot Rogel. Rogel har en stil som han är ensam om. Han bär hårt fram de andra fötterna på axeln. Det har ju ingenting egentligen med styrka att göra. För att i och med att vi ska hålla på kanske i över en minut så behöver man inte vara speciellt stark när man har ganska bra kondition. Så det här är mer uthållighet än styrka egentligen? Ja, jag tycker det. Skulle det ha varit en enormt stor sån här övertagget på en 150-200 kilo eller kanske två, då man kunde prata om styrka, men i och med att det är 10 stycken så då tycker jag att det är mer uthållighet. Ja, det är kämpigt. Det är kämpigt för Roger nu. Och Hamid också. Men det är jämnt emellan dem. Näst sista krona. Och där springer Hamid och gör ett ryck och han kommer att komma före Roger. En 19 för Hamid. Det är det sista målet. Vi har visat Gerards match. Och här är det fart. Det här måste vara bryggjägarens önskedröm. Han springer. Det är alltså 1,60 upp. Och det är inte mycket mer än vad Simon är lång. Han hoppar som en sån här basketspelare och dunkar in de här övertagarna. Simon leder. Vi gillar publiken naturligtvis. Två poäng i basket. Han är också skadad i armen nu, Simon. Det börjar ta slita hårt på den tävlingen. Och så är det den sista. Det kommer bli klart bästa tiden. 53 sekunder. Och 58. Och det här betyder att det sammanlagt är ganska jämnt emellan de två. Den här grejen vann alltså Simon 10 poäng, Jeff 9. Sven Dansken kom 3, 8 poäng får han. Gerard 7, Hamish 6, Roger långt ner 5, Frans 4 och Gino 3 poäng. Och det är tillsammans en ledning för Simon med 49 poäng, Jeff 2 och 48. Och sen ett hopp ner till Hamish 43, Gerard 41. Och Roger på den andra listan, en halv poäng efter. Gino 35, Frans 29,5 och nu har
tapp nästan, 26 poäng. Då är det dags för mjölk. Och nu ska de här små pojkarna springa med mjölk. Två stycken hämtare. Ja, 100 kilo styck. 25 meter. Och man ska gå i slalom och får inte komma åt de här pinnarna. Ramlar de så är de 5 sekunders tillägg. 25 meter med två stycken 100 kilos mjölkkukor. Danmark, inte så van i slalom. Som Österrike, Österrike leder. Frans i mål och han har alltså 20-21 sekunder. Och blir glad och lycklig över det och kör en vända extra. Ja. Populär. Så går det Sverige. Roger mot Gino. Sverige mot Belgien. Det är nog ännu slagen borde Sverige ligga bra till här. Men här är det ganska jämnt. Väldigt jämnt. Kanske en liten, liten ledning för Roger. Men där spurtar Gino och Gino går ifrån och Gino kommer att vinna. Har vi se, 22 sekunder. Tre man går åt att bära tillbaks och sen är det alltså en man som ska bära åt det andra hållet. Och då är det dags för... nästa par. Gerard Dupri från Holland och Hamish Davison från England. Inte på 22 sekunder och det kommer de här inte att hinna klara av. Hamish 24. Gerard på 25 sekunder. Ja. Och då har vi de två som leder. Simon och Jeff. Simon är ett poäng före Jeff. Leda efter den här tävlingen. Hårt tryck ifrån publiken på Simon. Simon är liten, Jeff är lång. Det är kanske lättare för Jeff att hålla ordning på mjölkruken. Färdiga. Där. Oj, oj. Där var de nära 5 sekunder tillägg. Det går fint för Jeff. Fin balans på mjölkrukena. Och han leder, här är det krukorna som leder Simon. Det går inte alls lika bra. Jeff går ifrån, ordentligt. Där är mål. 19 sekunder. Och Simon får 22 på samma tid som Sverige. Jeff 19,7, 10 poäng. Frans 21,7, 9 poäng. Och Simon och Sven delad, tredje plats, 22,4, 7,5 poäng. Gino, 6 poäng. Och Roger 23,4, 5 poäng. Hamish 24,8, 4 poäng. Och Gerard sist 25,5 och 3 poäng. Och det betyder att Jeff har gått upp i ledningen med 58 poäng. 1,5 poäng före Simon. Hamish ligger 1,5 poäng före Roger. Som ligger 1,5 poäng före Gerard. Där är det igen. Gino 41, Frans 38,5 och Sven 33,5. Han börjar närma sig. Men nu är vi framme vid sista grenen, Cumberland brottning. En gren som de är lite tveksamma till, flera av de deltagande. Man ska alltså hålla i varann, den ena handen över, den andra under, kinden mot kin. Och den som kan få den andra att släppa greppet eller få den på rygg, den har vunnit. Där vann Roger ganska lätt mot Hammer. Det sägs att en lång kille har mycket lättare än en kort i den här grejen. Då blir det klivet. Man har lottat och nu har man lottat. Det är alltså Sven och Jeff. Och Jeff i en kill. Jag, det är en spexare Jeff. Jag tror att han har en tradition och sånt där. Nu anmärker domaren på klädseln. Det är något spännande han har som man inte får ha. Thank you.
Jeff Capes från England mot Sven Thorsen från Danmark. Jeff har gjort många sådana här brottningar efter det första gången för Sven. Dansstilen är ju lite särskilt. Thorsen kan i matta och Jeff går vidare. Why are you using a kilt? What's the use of that? Although, obviously I'm not a Scotsman, Cumberland wrestling has a lot of history, hundreds of years of history, and it is a tradition that you wear the traditional dress of Cumberland wrestling as they do in the Highland Games in Scotland, which is the kilt. And although it brings a little bit of laughter from people, I feel that they settle down once they know it is tradition in history. It's nearly as old as man itself, so I'm very proud, although an Englishman, to wear it. Hamish is a real Scotchman and he's not using the kilt. He just forgot his kilt, and he is a different tartan anyway. I think it's an ancient Davison clan, and he forgot his, and I brought mine because I flew from Scotland from the Highland Games as well, and Hamish unfortunately left his in his car, or else I'm sure that he would be wearing the same. You told me it costs a lot. A good kilt, Hamish. A good kilt would cost what? £250. £250, which is a lot of money. So you don't buy it for fun. You buy it to be serious. That's right. Thank you. Så det är dags för herrarnas igen. Nu är det Simon mot Frans. Frans slår ut Simon. Glad och förlorad Frans. Och så är det en svår match. Roger mot Jeff. Båda har alltså runnit sina första omgångar, nu ska de vidare. Jeff i sin kilt som alltså i svenska pengar skulle kosta mer än 2500 kronor. Man har riktiga brottningsdomare, man skakar i hand. Det gäller att ta greppet. Och där syns det att Jeff har varit med förut. Han ska ha precis på millimetern innan den bortar ihop. Här börjar dansen. Jeff favorit förstås. Och Roger. Kanske till din favorit. Ja! Ja, där var den helt nere med ryggen först. Vilken sensation. Publiken reser upp och skriker. Men domaren dömer att de var utanför mattkanten. Domaren dömer att de var utanför mattkanten och då ska de upp och in i mitten igen och börja om. Aj, aj. Men det var ju fint. Ja, vi har ju bara varit med innan. Fortsätter igen då. Ta på krafterna här. Det var en liten sensation på gången. Det är en vacker dansstil, det kan man göra inte säga. Det var en liten kille. Han slog i mattan av glädje, det var inte Roger han fick till där. Jeff slog vidare och Roger en slagen man och ganska trött också. Men det här är ju sista grenen, men vi har några brottningar kvar. Jeff går vidare. Och har vi ett smakprov i de återstående matcherna. Till exempel mellan Gerard och Gino. Gerard ska kasta och så får han Gino 160 kilo rakt över sig. Gino går vidare. Sven mot Hamish. Sven är lång, Hamish kort och Sven vinner.
Och så är det match om tredje och fjärde plats. Roger och Simon. Den som vinner kommer trea. Och det bör vara den längsta. Jajamän. Simon fyra och Roger trea. Och här gör Sven och Gino på femte och sjätte plats. Och det blir Gino som vann. Han ramlade över ryggen på Sven. Och så ska vi göra upp om vem som ska bli etta och tvåa i den här brottningsserien. Cumberland brottning. Jeff Cates eller Frans Bierbaum. Det var inte huvudet på Frans. Jeff Capes har alltså vunnit den här grejen. Och poängen blir Jeff 10, Frans 9, Roger 3. Trea får 8 poäng. Simon 7, Gino 6, Sven 5, Gerard 4 och Hamish 3 poäng. Och då är det prisutdelning och slutresultat. Åttonde man Sven-Ole Thorsen Dan. Sjua, Gino Hulting Belgien. Sexa gick alltså upp Frans Bierbaum Österrike. En halv poäng lika för Gino med. Femte, Hollands egen Gerard de Prie, 48 poäng. Fyra vi har för Hamish Davidson, England. Och upp på prispallen, en sensation. Roger Ekström från Sverige och Karlstad, 53,5 poäng. Och hemmasonen Simon kommer alltså tvåa. 63,5 poäng, och 1982 års starkaste man i Europa, precis som i fjol, Jeff Cates från England. Och därmed tackar vi för oss i år. Nästa år kommer vi igen med Sveriges starkaste man från Sundsvall. Det värsta det var i öfallarna faktiskt.